comprar? Har du glemt å si det? Skal vi ut? Jeg skal ut. Jeg trenger å gjøre mine ting. Den åpen. Hvor mamma? Jag var så sjukt orolig att den sticker där mitt i natten utan att säga någonting. Jag skulle önska jag kunde bli en dag. Men han måste ju vara i min tur. Helt säkert. Jag kan inte fatta att jag har fått två barn som är så här bra. De förtjänar bättre.